Ja, tjena, tjena. Då var det dags att ha lite release-spel för min nya EP. Det är lite märkligt att ge ut en CD som heter Alla Andra Ska Dö, kan man ju tänka. Men jag tänker att det är en pepp. Och jag vet, jag såg ett inslag på TV att det var människor som gick in i lägenheten efter att folk hade dött och det inte fanns anhöriga. Och som plockade till sig alla möjliga sorters saker och fina kärleksbrev och små gipskatter och allt som man kan hitta. Så jag blev väldigt rörd av deras arbete. Och därför kom den här låten till. Så att vi sätter igång och börjar med den helt enkelt. Jätteroligt att så många kollar. Kräftans klo, alla andra ska dö. Skum fort genom parken med blodsmak i mun, alla andra ska dö. En del hittar skallar på sin frisbeespaket bland glömda kärleksbrev som ingen sett. Någon var älskad men det är aldrig nött. Du fick den samla katten av gips och soldan. Alla andra ska dö. Ett lysrör i taket, en trångbordssal. Alla andra ska dö. Sitter länge vid en sjukhussäng, suger långsamt en violpastill. Ingen är ensam, alla har rätt. Det var en egen sista av skuld och skam. Kräftans klo, alla andra ska dö. Dröm och sömlösa nätter i ditt Jerusbo, alla andra ska dö. Tålig och trevlig men aldrig fri, rolig och hjälpsam, ordlös och arg. Tryck över bröstet och nedsatt syn, smula lilla knät med finska pinnar. Tack så mycket. Oj, oj, oj. Lugna. Nu ska ni få se en fantastisk saxofonist som jag har lärt känna ganska nyligen. Ida Karlsson. Kom on. Yes. Jag ska spela Bristen. Och det, de tomma rummen är i detta hus, men nu så är vi här.
tid. Den är utan dig ditt halva liv. Jag missar alltid saknaden där vi bor. Tung i klang, denna dystra ton som dränker allt, som betyder något i bristen stor där vi bor. Som Ståle, som är en av anledningarna till att den här EP:n blev till. Jag hade pratat med honom vid olika tillfällen och sådär och sagt att vi kanske ska göra någonting ihop. Så är du ju så lugn, så du får gärna vandra runt i mina låtar. Då visste jag inte riktigt vad som skulle bli. Och han klev in och tyckte att allting skulle vara ganska litet och att det skulle fokusera kring min röst och den här gitarren. Och så vi bestämde oss för att bygga lite ljud runt och så här. Sen blev det lite till, för man är ju klåfingrar. Men jag vill säga stort tack till Lasse för dina fina insatser. Tack så hjärtligt. Det finns många fler tackar, men jag tar det efterhand.
Du står i motljus, jag står och gråter. Jag står i brantaste backen, förlåt mig. Du säger tillit och ro, jag tänker ömhet och tro. Jag vill vara hos dig i soldränkta rummet. Hjärta som tyst har väntat. Jag vill vara hos dig i soldränkta rummet. För om du tar hand om mig och jag tar hand om sig raklång idag. I fosterställning på golvet i köket förkrossad. I fosterställning förkrossad, men aldrig raklång. Ska jag må som jag förtjänar? Är det de dagar vi slår i botten och tar oss upp igen? Eller de dagar som är för långa att berättas? Eller de stunder då jag kan se något bra jag gjort? Jag har glömt allt. Ett så obarmhärtigt bygge jag ej, men vilken år. Raklång, det är väl ingen som lägger sig raklång idag. När i fosterställning på golvet i köket förkrossar. Fosterställning förkrossad, men aldrig raklång.
Jag har glömt allt. Ett så obarmhärtigt bygge jag är, men vilken är alltid se framåt med en riktad backspegel mot väg där jag går. Jag står utanför med rätten på min sida, med en självklar plats mitt i periferin. Rak lång, det är väl ingen som lägger sig rak lång idag. När i fosterställning på golvet i köket förkrossad, i fosterställning förkrossad men aldrig rak lång. Fysisk skiva också. Den kan man gå in och köpa om man vill på min Bandcamp-sida. Eller ska man ladda ner låtar. Det gläder mig mycket om det händer. Tackar på förhållande. Jag skulle också vilja säga tack till Anja Begren som sjunger kör på Alla Andra Ska Dö bland annat. Och sen Cecilia Nordlund som också är med på den. Nina Persson är med på den som du just hörde, hon är nynnare med spöklig kör på det här stycket där Lila spelar så tjusigt. Och sen så har vi Marcus Bergqvist som har spelat trummor och Mattias Areskog som har spelat jättefin kontrabas. Och Niklas Hansson, han har ju filmat den här fantastiska videon där jag dödstvättas. Och jag har ju tagit bilder från den videon för att göra lite omslag. Så att, tackar vi för det här vackra ljuset. Det är faktiskt Skånskans gamla tryckeri som har bistått med de här lokalerna. Ett gammalt nedlagt tryckeri med fantastiskt ljus och så. Så att, det blir väldigt fint. Och jag skulle också vilja säga tack till David Karlsson som hade den sista örat på mixen. Det behövs alltid någon förvilla sig in. Jag har mixat en del själv och Lasse har mixat lite. Så det är ett teamwork. Ska vi se. Just det. Då har vi en. Tillitsproblematik heter de här. Somligt är så svårt att ta.
som förtrycker. Men algoritmerna är ense överens. Hade jag klurat på det här med att bunkra och preppa och sådär. Jag har inte varit så intresserad av det. Och att vem vill egentligen, när allting går åt skogen, vem vill egentligen leva kvar? Hur mycket vill man satsa på att fortsätta? Och då kom den här som heter en handlingsplan. Och då är det så här att jag gör inte det nu förresten. Det gör jag inte. För då behöver jag stämma om. Vi har en ändring i schemat. Vi gör så här istället. Det är så här att jag är med i ett annat, en annan konstellation förutom det här i mitt eget universum. Tillsammans med Måns Wislander. Och vi har ett band som heter Blind Lake. Och vi släpper en skiva som kommer i maj. Så jag tänkte helt enkelt hijacka tillsammans med Måns den här release-spelningen genom att ta in Måns Wislander! Yes! Där är han! Och vi kommer även ha hjälp av Ida för denna. Vi ska alltså köra en Blind Lake-låt som finns med på kommande skivan. Och den finns alltså på vinyl. Den kommer jag visa här sen. När jag har spelat klart. Ska vi se här. Det är öronbedövande det här ljudet. Ja. Ska vi se. Då tar vi helt enkelt. Där. Vad hade jag på klämmarna? Ja, då kör vi. Håll till godo. Thank you.
Tack så hjärtligt. Jag ska göra så här att jag ska stämma om, för jag måste ju spela den här en handlingsplan, och det där sista låten. Jag är jätteglad. Jag har ingen aning om huruvida det är någon där på andra sidan kameran, men jag antar att jag vet att när jag ska kolla. Så det är väldigt, ja, feel the spirits. Jag ska stämma om här bara. Showen fortfarande är igång. Jag vet inte. Vi gör så att vi kör ju som den är igång. Ja. Jag kollar om jag kan se det. Kan det vara så att man har satt tiden på den så att den ska stängas av? Nej. Kör på. Vi kör på. Tack än en gång. Och har det brutits så tackar jag för den tiden som var innan det bröts. En handlingsplan. Thank you.
strategi. Jag behöver avledning för att se förbi. Min oros böld och själens flykt finner ingen lindring nära dig jag anser trygg. Ett tröttsamt regn, en syndaflod. Vi kan få dela filt och fot och sken och motståndsmod. Du bär spår av tragedi, men ingen här vill märka dig, så det går obemärkt förbi. Och vägen ut, en katastrof. Jag sällar mig till dem som visar tecken på diagnos. Supermysigt att göra så här i vardagsrummet. Tack så hjärtligt och tack Måns och Ida.